Hallå där. Är du pryltokig? Då ska du kolla den här testen från 98 på Chrysler. För det här är bilen för dig som gillar prylar, säger Staffan. Han testar också ett gäng stora bilar och kommer fram till ett förvånansvärt resultat. Nämligen att Volvo inte längre är den självklara vinnaren bland begagnade bilar. Utan det finns många andra alternativ som är minst lika bra. Och så ska vi fråga oss, behövs parkeringsvakterna, lapplisorna, eller skulle det funka lika bra ändå? Och vi hälsade på i en kommun som gjort sig av med parkeringsvakterna. Nu kollar vi det här. I Trafikmagasinet ikväll. Nu är det dags att fynda. Stora bilar rasar i pris. Och vår expert Staffan Borglund tipsar hur man skiljer drömbil från mardröm. Glåpord och oförskämdheter, ja det är lapplisans vardag. Idag besöker vi kommunen där parkeringsvakter inte existerar och vi provkör en amerikanare som vill bli ett hot mot Volvo. I Formel X är det Anneli Urman och Marcus Johansson som tävlar om resan till bilens hemstad Detroit. Ja, välkomna ska ni vara till Trafikstudion här i Falun. Parkeringsvakt måste nog vara ett av de mest utskällda yrken som finns. Och kanske är det så att lapplisor är onödiga. Kanske skulle det rent av fungera lika bra eller bättre utan felparkeringslappar. Ja, på Lidingö utanför Stockholm tog man det drastiska steget att avskaffa lapplisorna. Vem älskar en lapplisa? Ja, så länge man inte drabbas går hon väl an. Men älskar? Nja. Man vet aldrig vad som händer när man vänder ryggen till. Åk till Lidingö, sa någon. Där är lapplisorna bannlysta och all parkering gratis. Bilisternas paradis. Det bästa är ju om man medborgarna kan känna eget ansvar och sköta det på ett bra sätt och parkera efter reglerna så att säga. Och slippa känna sig jagade och att man av nitiska lapplisor. Moderaten Anderberg gick för 10 år sedan till val på lapplisefrågan. Bort med parkeringsvakterna från Lidingö var budskapet. Så blev det. Men hur blev det? Ja, de ställde sig precis var som helst, när som helst och även vid tidsbegränsade parkering så kan det stå hur länge som helst. De tycks tro att det är en mänsklig frihet att kunna parkera var som helst oavsett konsekvenserna. Ja, nu handlar det här inte om alla Lidingöbor, poängterar kommunalrådet, utan om ett fåtal. Men nog är det ett stort fåtal i sådana fall. Väldigt vågad parkering du har gjort där. Ja, därför att här brukar de stå jämt. Så då står du också här? Ja. Men markeringen måste väl betyda att man inte får stå där? Ja, det gör den säkert. Ja, men om det inte finns en lapplis så behöver jag inte vara orolig, eller hur? Tycker du den vågar? Jag tycker det ser bra ut, ja. Ja, det tror jag inte är någon fara. Man får stå innanför den här. Tror jag? Jag vet inte. Varför tror du det? Nej, alla står här. Det är inte så att ni helt enkelt har för få parkeringsplatser då? Eftersom folk uppenbarligen felparkerar. Jo, egentligen har vi inte för få när det gäller själva stadshusparkeringen. Men i och med att den har kommit att bli även en infartsparkering så blir det ju för få. Ja, istället för att åka till pendlarparkeringen som kostar 10 kronor dygnet så har pendlarna nu kommit på att de kan lämna sina bilar i centrum istället. Och det är gratis. Och det gör att de som ska handla eller till banken, ja, de får hitta andra lösningar. Man talar om parkeringselände. Lagar och regler tycks inte existera. Här råder körförbud. Men vad bryr sig bilisterna om det? Bara de kommer så nära butikerna som möjligt. Och nu har ett nytt fenomen uppstått. Lidingös generösa regler har spridit sig till folk utanför kommungränsen. Till bilförsäljare med kontoret på fickan. Till folk som behöver en gratis uppställningsplats för vintern och de som inte orkar dra bilen till skroten. De ställer bilarna på Lidingö.
Det är fotgängarna som förlorar mest på parkeringseländet enligt kommunen. Och nu ska en kampanj lära Lidingöborna parkera. Och funkar inte det, ja, då är det väl så. Alla privatpersoner är inte vuxna att göra det. De är somliga inte ens vuxna att köra bil, vågar jag påstå. Det verkar som om det lutar åt lapplisor även för Lidingö. Ja, då undrar man förstås, fick ni anstränga er för att hitta så många slarviga förare? Nej, ärligt talat, verkligen inte. Det var bara att ställa upp kameran i centrum och plocka bilder, för det var felparkeringar överallt. Men vad kan det då bero på i Lidingös fall? Är det närheten till Stockholm, tror du, som gör att man blir så slarviga? Det är svårt att säga, men visst kan det vara så att Lidingöborna har smittats av det hårda trafikklimatet i Stockholm. Och åtminstone har inte jag hört talas om någon landsortskommun där det är en sån nonchalans mot trafikreglerna som här. Att åka stor bil är ofta detsamma som att åka säkert. Och när priserna rasar på stora begagnat bilar så är det här en möjlighet som kommer allt fler bilköpare till del. Volvo 740 har i många år räknats som en slags normbil på begagnatmarknaden. Den har stått högt och stadigt i kurs och den har alltid varit lättsåld. Oavsett hur svajig bilförsäljningen varit så har den stora och trygga 740 alltid varit gångbar. Men plötsligt har någonting hänt. Volvo 740 är inte längre lättsåld. Priserna har sjunkit och efterfrågan är ljummen. Och när Volvo 740 har blivit svårsåld, ja, då kan man vara säker på att det har hänt något speciellt på begagnatmarknaden. Och det som har inträffat, ja, det är att i stort sett alla stora bilar är svårsålda. Speciellt om de är 6, 8, kanske 10 år gamla och har gått långt, ja, då är de iskalla. Bilar som Audi 100, Citroën XM, Opel Omega, Ford Scorpio, Peugeot 605, Saab 9000, Volvo 740, ja, allihop har de blivit trögsålda. Och nu fungerar ju bilhandeln på det väldigt enkla viset. Att en bil som är svårsåld, ja, den blir också ganska snart billig. Därför är det idag kanonläge att köpa en stor bil från sent 80-tal eller tidigt 90-tal. Man får mycket rejäl bil för förhållandevis små pengar. Och vi ska titta närmare på de två vanligaste, de två svenska. Volvo 740 och Saab 9000. Och vi börjar med Saab 9000. Och vad är det då som talar för den här bilen? Jo, Saab 9000 är en kanonfin bil att köra. Man sitter som en kung och dessutom så har bilen både stadiga och säkra vägegenskaper. Dessutom så är det en rymlig bil och den är tyst och bekväm att åka i. Och inte minst så är säkerheten ett starkt kort. Men sen finns det förstås också en hel del svagheter. Saab 9000 har ett ganska dåligt rykte om sig som varande en verkstadsbil. Ett vanligt fel är glapp i spindellederna och att länkarmsinfästningarnas mellanlägg, de är nämligen utav aluminium, de frät sönder med tiden. Men det här är inga dyra fel, däremot så brukar bilprovningen vara ganska snabba på att slå ner på dem. Ett annat vanligt fel är trötta hjullager. Och i normala fall så är inte det något dyrt fel, men det är lite tillkrånglad konstruktion på Saab 9000 som gör att man måste byta hela navet och därför blir det ganska dyrt. Så hör du ett malande entonigt läte framifrån när du kör i landsvägsfart, ja, då kan det vara ett tecken på ett dåligt hjullager. Rosten är ett annat gissel på 9000. Det brukar komma krypande så här längs dörrkanter, man kan lyfta lite grann i gummilister och sånt och se hur det ser ut här. Även trösklar, motorhuv, bakparti är känsliga. Och den här punkten ska man vara lite petig med, därför att en bil som har börjat att rosta är i allmänhet dömd. Den allvarligaste svagheten är ändå växellådan, som vanligt på Saab vill jag vill säga. Man ska vara uppmärksam på ett missljud på 3:an och 4:an och 5:ans växel. Det är ett skeljud, ett väsande läte. Och hör man det, då är det tecken på att växellådan är bytesmogen eller renoveringsmogen. Dyrt blir det i alla fall. Maskinellt sett så brukar den här 2-litersmotorn fungera alldeles utmärkt. 2,3 är däremot lurigare, speciellt årsmodellerna 1990-93. Där är det två fel man ska vara lite uppmärksam på. Det första är om du har ett onormalt skrammel ifrån motorn. Då tyder det på kamkedjeproblem. Det brukar inte komma förrän efter en 14-15 000 mil. Men det blir dyrt, så lyssna noga. Och det andra är att topplockspackningen brukar kunna brista på den här motorn. Normalt sett så syns det då att det rinner kylvätska längs motorblocket vid 4:ans cylinder. Och hänger nu de här två felen ihop som de gör ibland, ja, då blir det ruskigt dyrt. Räkna med uppåt 25 000 kronor på Saab-verkstad.
Och till sist så är det som på alla andra begagnade bilar en hel del problem med bromssystemet. Det är ojämn bromsverkan, svag parkeringsbroms och inte minst rostiga bromsskivor bak. Och det här med rostiga bromsskivor, det är väldigt enkelt att kolla. Man plockar bort de här fälgsidorna så kikar man in i fälghålen här och tittar om det är rostigt eller inte. Det ska ju vara blankt över hela skivans yta. Men som sagt, det här är problem som drabbar alla begagnade bilar. Ska vi sammanfatta Saab 9000 så blir det plus för fina vägegenskaper, hög säkerhet, bra utrymmen och komfort. Men minustecknen är desto fler. Rost, växellåda, länkarmslagringar, spindelleder, lite bromstrassel och har bilen luftkonditionering så är det ofta problem med den. Och sen var det här med kamkedjan och topplockspackningen på 2,3 liters motorn. Vad kan man då säga för snällt om Volvo 740? Jo, en hel del förstås. I det riktigt långa loppet så är det få bilar som klår 740. Dels därför att bilen är så robust byggd och dels därför att reservdelarna är så billiga. Dessutom så är det här en bil som är sällsynt enkel att skruva själv med. Säkerhet, utrymmen och komfort, ja, det är andra saker som talar för 740. Men även den här bilen har ju sina svagheter och en av de allvarligaste, ja, det är halkegenskaperna. Det här är en gammalmodig bakhjulsdriven konstruktion som är väldigt sladdbenägen i vinterväglag. Så att ha riktigt bra däck, ja, det är extra noga för 740-ägaren. Hög bränsleförbrukning. Det är också ett ålderstecken och en annan svaghet på den här modellen. Men några stora och dyra mekaniska fel, ja, det finns egentligen inte. Har man bara skött bilen på ett vettigt sätt, ja, då fungerar motor och växellåda alldeles utmärkt. Lite oljedräll, ja, det kan man däremot få räkna med. Och är det så att det droppar i framkant på motorn, då är det ofta vevaxeltätningen som är dålig. Och är det i bakkant på motorn så är det ramlagertätningen. Och att byta de här två packboxarna, ja, det kostar ungefär 2000 kronor styck på Volvo verkstaden. Ett lite dyrare, allvarligare fel, det kan drabba så kallade långmilare eller äldre 740, och det är styrväxeln. Dels kan den bli glapp, själva styrväxeln, och dels så kan den vara dålig i infästningarna. Och att byta styrväxel, det kostar ungefär 6500 kronor på Volvo verkstaden. Ett av de allra vanligaste felen på Volvo 740, ja, det är glapp i framvagnen. Det är spindel och styrleder som blir glapp, och det är inga dyra fel, men bilprovningen är kvicka på att slå ner på det. Och sen har vi förstås det här med bromsarna. Det drabbar ju alla begagnade bilar. Det är ojämn bromsverkan, det är svag parkeringsbroms och det är rostiga bromsskivor bak. Men som sagt, det är standardfel på alla begagnade bilar. Ska vi försöka sammanfatta Volvo 740 så blir det plus för säkerhet, utrymmen, komfort, livslängd och totalekonomi. Minus framförallt för halkegenskaperna, men också bränsleförbrukning, styr- och spindelleder, oljeläckage och styrväxel. Ja, om vi då låt oss säga satsar 50 000, vad får jag för någonting då? Då tycker jag att man ska få en 90, och 9 000 och 740 kostar ungefär lika mycket. En 90 som har gått 12 000 mil får man för 50 000. Mm, om vi då höjer till 75? Ja, då borde man få en 92 som har gått 8-10 000 mil ungefär. Det varierar ju lite grann om man köper privat eller på firma, men någonstans där kring. Det här handlar ju om Volvo och Saab, men det finns ju också klart billigare bilar i samma storleksklass. Ja, tittar vi till exempel på Ford Scorpio och Opel Omega så är det två stycken rymliga och bekväma bilar, men det har ju också sina orsaker till att de är billigare. De är så mycket sämre, menar du? Ja, det är inga favoritbilar tycker jag, utan de har haft mycket trassel. Tittar man på Opel under hela 80-talet och tidigt 90-talet så har de mycket rostproblem, dålig lack, läckande bränsletankar och så vidare. Fordarnas fel har väl mera varit utav mekanisk art. Det har varit kamaxlar, växellådor, bakaxelklumpar, ganska dyra, tunga fel. Kan man generellt säga att det är dyrare att reparera en stor bil än en liten bil? Det är nästan omöjligt att svara på. En modern, lite nyare, liten bil borde ju bli billigare i underhåll än en äldre bil, stor bil som har gått långt, det kan man väl säga. Men nu har priserna rasat på stora bilar. Om man nu vill fynda, vad är då ditt sista och bästa tips? Ja, det allra bästa begagnat tipset, det kanske inte är så kul, men det är ändå en Volvo 740 GL, den är svårslagen. En GLT, den här 16-ventilan, den är lite dyrare och knepigare att hålla igång. Men som sagt, en säker och bra bil, ja, det är Volvo 740 GL. Ja,
så är det tävlingsdags igen då. Sista omgången av Formel X före den stora finalen. Tittarfrågan senast, ja, den tyckte många var i svåraste laget. Opel Astra tyckte en del, andra trodde att det här var Toyota Corolla, men det är det naturligtvis inte, det är en Mazda 323. Två som såg det har vi här i studion. Välkomna. Anneli Urman med förflutet i bilbranschen. Det stämmer. Jag har sålt bilar i, ja, det varit över 4 år. Ja. Vad var vanliga reaktioner som du kunde få? Till en början så var det nog ovana att handla bil utav en tjej, men i bruksbygden Borlänge så vande man sig, så man vågar köpa så småningom. Mm. Marcus Johansson, välkommen. Tack. Skulle du våga köpa bil utav Anneli? Ja, det skulle jag nog våga. Ja. Du är genuint bilintresserad har du sagt. Hur yttrar det sig? Ja, jag har en egen hemsida på internet om Volkswagen GTI och sådär. Mm. Ni är båda väldigt bilintresserade och vi ska se hur det, vad det resulterar till i den här final, sista programmet före final. Och ni vet båda hur det här går till. Ni ska kunna både märke och modell innan ni trycker. Här kommer första bilen. Det är väldigt tyst. Nästan hörs hur ni tänker här inne. Jaha, här är det Marcus som trycker. Och vad tror du det? Cheva Nova. Cheva Nova säger du, Anneli? En gammal Ford kan jag tänka mig, men jag kan ingen modell så att... Nej, vi rullar vidare och ni får en ny chans att trycka på den här bilden. Marcus igen. Ford Anglia. Mm, ja, visst är det en Ford Anglia som växer fram. Och i och med det så tog du ledningen. Du var nära där med den här Forden, Anneli. Mm, jag missade där. Men du tar förmodligen igen det. Här kommer nummer 2. Ny chans alltså. Marcus igen. Nissan Patrol. Mm, det säger du, men det kanske det inte är. Vad säger Anneli? Jag tror att det där är CRV:n från Toyota. Förlåt, Toyota RAV:en, RAV4:an. Vad ska vi ha nu? Honda CRV. Jag tror att det är Toyotan. Mm. Vi kör vidare och tittar om det är en Toyota RAV4 som växer fram, och visst är det det. Och med det så är det oavgjort 1-1 här i studion. Spännande värre alltså inför den tredje frågan. Ja, det är inte ett troll med stora öron som någon trodde. Det är något annat, och vad är det för någonting? Nya Mazda S-klasse. Vi rullar vidare. Får vi se om det händelsevis är det. Ja, det är nya Mercan, nya stora Merca S-klasse. Och i och med det så har vi en vinnare. Marcus, du är välkommen tillbaka hit i studion till vår final i nästa program. Mm. Och Anneli, du ska inte heller gå tomhänt härifrån. Tack ska ni ha. Kommer ni ihåg 50-talets Chrysler 300? Det var en av de allra vräkigaste jänkarbilarna. Chryslern hade de största fenorna, den kraftigaste V8-motorn och den grällaste lackeringen. Nu återupplivar Chrysler modellnamnet med den här bilen. Nya 300M efterträder Vision och ska ta upp kampen med Volvo S80, BMWs 5-serie och Mercedes E-klass. Ett argument som talar för Chryslern är utrustningen. Den här kärran är som klippt och skuren för en pryltokige. Kort sagt, allt är standard. Eller nej förresten, metalliklackering och soltak går att beställa extra. Men vem behöver soltak när det redan finns luftkonditionering? Det som förvånar mest med Chrysler 300M, det är att den är så totalt oamerikansk i sitt beteende. Fjädringen är så pass hård att komforten är ganska skral och V6-motorn har inte alls den bottenstyrka man förväntar sig. Och nu får jänkarbilsälskarna hålla för öronen. V6:an på 254 hästar driver nämligen inte bakhjulen. Nej, 300M är framhjulsdriven, och idag finns det faktiskt bara 2 bakhjulsdrivna personbilar i Chrysler-programmet. Sportvagnen Viper och retromodellen Prowler. Och just framhjulsdriften är en av orsakerna
till att den här kolossen har vändradie ungefär som en finlandsfärja. Dessutom är runt omsikten riktigt dålig. I stadstrafik är 300M en svårmanövrerad och bynglig bäst. Fast formgivningen är i alla fall egen och spektakulär, eller hur? Invändigt så är det ombonat, flärdfullt och rymligt. Men detaljarbetet ger ett hafsigt intryck och även kvaliteten i stort är ett frågetecken. Automatlådan går även att växla manuellt, men det är faktiskt en ganska meningslös finess och dessutom växlar lådan så bra själv att det inte finns någon anledning att lägga sig i. En enkel färddator finns i taket, antispinsystemet går att koppla ur och farthållaren styrs från ratten. Elhissar, elstolar och skinn i långa banor. Och där bak är det mjukt, pösigt och väldigt bekvämt. Bagagerummet räcker till men är på grund av den lilla öppningen onödigt svårlastat. Motorn är en nykonstruktion helt i lättmetall med två överliggande kamaxlar och fyra ventiler per cylinder. Och fartresurserna är grymma. 0 till 100 går på 8,6 sekunder. Toppfart 230. Fast så fort får man ju inte köra, vare sig i USA eller Sverige. Och i den fria fartens rike, Tyskland, där bygger man så mycket bättre bilar att Chrysler 300M aldrig lär bli intressant. Plus ändå för fartresurserna, utrustningen och automatlådan. Minus för stötig fjädring, bristfälligt kvalitetsintryck och ruggig totalekonomi. Ja, då ska vi ta lite telegram från bilvärlden. Renaults nästa tävlingsbil, ja, det är en spjutversion av lilla Clio. Det är en ren banbil som kommer att köras på kontinenten. Tävlingsklion har sina rötter i R5 Turbo och för bästa balans så sitter motorn mittmonterad. Den är en 3 liters V6 och den ger 280 hästkrafter. Den här nya tävlingsbilen den kommer att köras i Clio Cup och den tanken med den är att ge yngre förare i karriären en chans att tävla på internationell nivå till rimliga priser. I både USA och Sverige så ökar intresset för bilar med Jeep-stuk. Opel, ja, de lanserar nu en helt ny Frontera. Man kan välja mellan en direktinsprutad turbodiesel eller en 3,2 liters V6. Sverigepremiär för Opels offroad-modell, ja, det är det nu i november. Ett par nummer mindre än Frontera är Suzukis Jimny. En terrängbil som sägs flörta med yngre bilköpare. För 134 000 så får man en fyrhjulsdriven modell där fyra vuxna har acceptabel plats, men knappast mer. Motorn på 1,3 liter, ja, den ger 80 hästkrafter. Vi kommer att titta närmare på Jimny i ett kommande program. Koreanska Hyundai flyttar fram sina positioner med en ny modell av Sonata. Designmässigt så kan man säga att man har sneglat på amerikanska märken som Chrysler och Ford. Priserna börjar på 175 000. Hyundai behåller sina generösa garantier med bland annat 9 år eller 20 000 mil på bilens elektronik. Genuina brittiska modeller är inte speciellt vanliga, men nu börjar det hända saker. Det var på bilmässan i Birmingham som framtidshoppet växte. Rover visar upp modell 75 som har ärvt namnet från en Rover-modell på 50-talet. Men där slutar likheterna. För nya 75an, det är en prestigebil som ska konkurrera med Audi A4 och BMWs 3-serie. Kvinnors bilar, ja, de är både äldre, mindre och mer slitna än mäns. Det är förklaring till att de oftare underkänns av bilprovningen. Och även om man jämför med mäns bilar som är av samma storlek och årsmodell så är kvinnors bilar i sämre skick än männens. Ekonomiska skäl kan vara en förklaring till det här och att männen är mer intresserade av att vårda sina bilar, tror bilprovningen. Och apropå bilprovning så besökte ju Trafikmagasinet Holland för ett tag sedan. Och där fick vi bland annat veta att bilbesiktningen sköts av helt vanliga bilverkstäder. Och nu höjs röster för att samma system ska införas här i Sverige. Svensk bilprovningsmonopol borde skrotas, föreslår Konkurrensverket som säger att om vanliga bilverkstäder får besiktigas så förhindras köbildning och glesbygdsbor slipper att åka långa sträckor för att få bilen besiktigad.
Att med dyra annonskampanjer få oss att bli bättre trafikanter, ja, det har prövats många gånger. Men budskapet, ja, det blir ofta myndighetstort och så slår vi dövörat till. Men det finns undantag. I veckan fick den här trafiksäkerhetsfilmen silvermedalj i en tävling för reklamfilm. Näsan. Han är inte klunga. Du, har du beställt biljetterna? Just det. Det var det här på fredag nu. Du är trött. Det är lugnt. Tror du att du måste åka imorgon? Jag vet inte. Det är klart att jag hellre stannar hemma hos dig. Det är ingen fara, det är bara glasbitar, det är ingen fara. Ja, filmen är gjord av reklambyrån Fenix i Göteborg på uppdrag av Vägverket och fick silver som årets mest effektiva PR-kampanj i tävlan med kommersiell reklam för företag som Kappahl, Volvo och Pharmacia. Istället för att vifta varnande med pekfingret talar filmen till både hjärta och hjärna, och att det är ett oerhört viktigt budskap, det tror jag att alla håller med om. Vi tittar på andra delen av det vinnande bidraget. Vad skulle vi vara där? Nu. Sakta ner lite. Du, de börjar ändå inte förrän vi kommer. För i helvete, såg du inte? Vi hinner. Tror inte det. I nästa trafikmagasin möter du dem här i studion när de gör upp om första priset i Formel X. De fyra är Stefan från Karlstad, Angelica från Uppsala, Marcus från Bornholm och så förstås tävlingens favorit, 13-årige Tibor från Eskilstuna. Du möter dem i nästa trafikmagasin där priset till segraren är att följa med vårt inspelningsteam till Amerikas största bilhändelse nästa år, bilmässan i Detroit. Nu ska det bli promillegräns också till sjöss. På landbacken är ju straffgränsen 0,2, men till sjöss föreslås gränsen bli 1,0 promille. Efter våra tester tillsammans med den amerikanska polisen kan vi visa hur berusad man är vid 0,9, då man alltså fortfarande föreslås få köra båt. Man har stora svårigheter att hålla balansen även på land. Det är en fördel om någon leder en fram till bilen och körningen, ja, den är rena katastrofen. På landbacken skulle det här bli fängelse, men bakom ratten på en båt anses man inte tillräckligt berusad för att straffas för grovt sjöfylleri. Och nog är väl det minst sagt märkligt. Nytt trafikmagasin kan ni se igen om 2 veckor. Hej då!